Hej, jag heter Linnea och jag är undersköterska. Jag heter Linda och jag är undersköterska. Jag och Linda har alltid gått i skolan ihop. Och det var ju du som pratade om det här. Ja. Att vård- och omsorgsutbildningen är väldigt, väldigt bra utbildning. Och jag hade just då inga större tankar på det och sökte jag också dit. Och det är en jättebra utbildning. Ja. Det är verkligen de tre bästa åren. Ja, verkligen. Man har lärt sig otroligt mycket på de tre åren. Dels att man får komma ut i praktiken. Man får komma ut och se det här. När man har gjort sin vård- och omsorgsutbildning så är man ju i princip klar för det här yrket just. I vissa fall är det ju att man får vara på andra ställen än bara äldreomsorgen. Och det är väldigt bra att ha den, alltså basutbildningen. Man lär ju sig väldigt mycket om människan. Ja. Hur den fungerar. Man får vara med och hjälpa människor, det är ju bara det helt fantastiskt. Jag tycker personligen också att det är väldigt roligt att jobba med människor. Och vi i personalen jobbar ju väldigt nära och tätt med varandra, men även att vi har våra boenden som möter. Och det är något helt annat än om du jobbar på en fabrik eller sådär. Liksom. För här är det ju verkligen att man, varje dag man kommer hit så hjälper man ju dem som de inte hade klarat sig utan oss. Liksom. Många saker är nytt för oss med. Men då har vi i vår personal många som har jobbat länge som kan. Och då får man ju vända sig till dem. Och det är ju det som är kul när man får lära sig någonting nytt. Mm.